Jag börjar så här. Nybörjarguider, vem skriver sådana 2019? Det gör jag. Det är nu 2 stycken faktiskt. Och jag tänkte berätta lite om bakgrunden till de här böckerna och responsen och hur vi på Allomedia tänker framåt. Jag börjar med mig själv. Här är jag. Jag är 40 år gammal. Jag är numera editionschef för allas.se på Allomedia där jag har jobbat sedan 2016. Och jag är en digitant. Och vad är då det, undrar ju många. Så här har jag försökt att definiera digitant. Här är första boken som kom ut i januari tidigare i år. Det är en kvinna i sina bästa år som känner sig bekväm att använda de digitala tjänster som gör livet roligare, enklare och rikare. Och jag har en film här på 2 damer som fick boken på Mors dag. Och jag tycker de illustrerar så himla bra mottagandet så ni ska få se den. Vad roligt. Perfekt. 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 Ja, de är superhärliga. Varför blir de så glada? Ja, men så här ser det ut i Sverige idag. 98% är online. I princip alla har en smartphone. Vi använder sociala medier. Tillväxten genom handel är ju superstark på nätet. Och vi mailar i princip allihopa. Men om man bryter ner det lite grann. Det här är från Svenskan och internet förra året. Och då ser vi användningen av Swish till exempel. Att den sjunker dramatiskt ju äldre man blir. Och varför är det ett problem? Ja, men samhället förändras. Här har vi 2 exempel från vardagen. Inte ens gatumusikanten vill ha kontanter längre. Offentliga toaletter där man gärna får betala med Swish. Det här leder ju ofrånkomligen till ett utanförskap för de som inte riktigt behärskar tekniken. Och tyvärr är många av dem äldre kvinnor på mindre orter. Så därav digitant. Jag träffar ju många av de här kvinnorna genom våra veckotidningar, framförallt Hemmets veckotidning tillhör Allomedia. Och vi når via våra veckotidningar ungefär 1 miljon av Sveriges äldre kvinnor varje vecka. Gemensamt för känslan av utanförskap har vi här. Man är förstås rätt frustrerad. Många är rädda för att ta sönder sin telefon, rädda för att tappa bort alla sina pengar. Och många är väldigt misstänksamma. Varje dag så läser man ju då om äldre som blir lurade på nätet. Alla känner en digitant, verkar det som. Det här fick ett enormt genomslag i media. Överallt så skrevs det om det här i början av året. Och jag har varit ute och föreläst väldigt mycket på bibliotek och bokhandlar och en del digidelcenter. Och fått något överdrivet, men ungefär 1 miljon frågor från den här målgruppen som är extremt vetgirig. Och det tror jag många av er som jobbar på bibliotek känner igen. Jag har egentligen bara ställt en fråga till dem och det är vad tycker ni om ordet digitant? För det var något vi hade mycket diskussioner om inför första boken på Allomedia. Så vill man vara en tant? Och då sa många så här. Alltså att digitant är ett bra ord, jag tänker som militant. Och det hade jag inte ens tänkt på själv. Men det säger ju också en del om att de här är lite på krigsstigen. För de känner att ja, men nu har jag hamnat på bakkälken, nu ska vi igång. Alla frågorna som jag har fått under året har jag samlat i den här boken som kommer ut om ett par veckor, vecka 50. Jag behöver inte läsa innantill här, men det är ju i stort sett handlar det om hur blir mitt liv enklare med digitala tjänster. Och det som jag tycker är så fint är att det speglar så väl årets Svenskan och internetrapport. Om man tittar till exempel på tjänster som e-tjänster för sjukvård, alltså appar. Så vet vi att den här målgruppen inte är speciellt flitiga användare. Så det kommer ett kapitel om det. Vi vet att äldre damer och unga killar gillar att spela spel på sina telefoner. Så det kör vi också vidare med i boken. Men på Allomedia kommer vi också under 2020 ta ett lite större grepp om det här med digitalt utanförskap eftersom vi når så många av de här kvinnorna. Som det handlar om. Vi kommer ha i våra veckotidningar redaktionella skolor, kallar vi det. Alltså vidare instruktioner hur man gör med olika tjänster. Vi kör vidare på föreläsningar.
samarbeten av olika slag. Och vi kommer börja ordna digitantkvällar där man kan komma som små mini-workshops och ja, öva på Facebook eller mail eller vad det nu kan tänkas vara. Yes. Så, tack så väldigt mycket. Här tack. Är din internetchoklad. Mycket snabbt, vad är det tror du som har hindrat dem här från att lära sig från början? Alltså, jag brukar tänka på min mormor som är en typisk aspirerande digitant, får man kalla det då. Hon gick i pension innan digitaliseringen tog fart på allvar. Mm. Så att för henne har det aldrig varit naturligt att komma igång och använda en dator till exempel. Och nu när man mer eller mindre är tvungen att ha någon form av digital kompetens för att klara sig friktionsfritt i vardagen. Så ja, en känsla av att jag missat tåget. Ja, det är det. Tack så jättemycket för att du hjälper dem komma ikapp. Tack. Tack.